Amazon? Ja visst! Mitt livs felköp. Hallå, hallå. Hej! Hur är läget? Det är strålande. Nu är man i Dalarna, ser du. Ja, och du är mycket välkommen Douglas. Tack, tack. Ja, jag vet att du har lite grejer i garaget. Ja, Så jag tänkte vi skulle titta på det då, va? så gärna. Finns det någon röd tråd? Om det finns en röd tråd så fastnar jag för bilar som har någon slags egen identitet. Ja, det låter intressant. Ska vi ta och plocka fram den första då? Ja, det gör vi. Kartjonk. Starta på en gång, ja, den gamla damen. Vad är det här för någonting? Ja, det var en kompis som ringde mig helt plötsligt från ingenstans och så sa han, skulle inte du ha en duett? Ja. Jo, fasen jag har aldrig haft någon. Det vore ju jätteschysst. Ja, för att jag har hittat en sån här båt nu som jag vill ha. Ja, ja. Och den är ju till hälften sjunken. Den är vad? Ja, det är en sån här 11 meters båt. Den ligger ju delvis på botten då, av Dalälven. Så att jag försöker så här, hitta lite pengar snabbt. Så här. Ah, så till slut med att jag köpte hans duett. Och då så rostlagade jag den här under en period och så blev jag så förbaskat less på den. Så att jag slängde på en lite grundfärg. Och så såg jag att jag hade ju i princip börjat göra en ambulans. Liksom. Så då hade jag den här lampan till taket och det. Sen så hörde till saken att den var så rostig så att jag var tvungen att palla upp karossen med en domkraft bak medan jag svetsade. Så inte den skulle sjunka ner över ramen. Så att det var en del jobb med att rädda den här. En annan vän som kallas för Pompen, han skriver ut vinyler så han gjorde de här remsorna åt mig då. Som ser ut som frostat glas liksom. Sen så målade jag slitna kors här på dörren, så krackelerat och slitet. Och sen lite mer nött här då liksom. Ja, jag tycker om att göra såna här grejer också. Det är väldigt kul, jag kan hålla på i timmar. Polisbilar i USA, där brukar det stå to serve and protect. Så att jag skrev to carve and dissect på den här, eftersom det är en ambulans. Ja, det är med glimten i ögat allting. Det är en ganska risig duett egentligen, men jag har den som arbetsbil där jag åker runt och målar på grejer. Så att den passar mig jättebra. Jag såg att den har fått en liten knuff fram till. Ja, eller hur? Så där är det. Jag la ner väldigt mycket energi på att svetsa upp framskärmarna och göra fronten rätt och sådär. För att just plåtframskärmar är väldigt dyra till PV och duett. Så då svetsade jag upp dem. Höll på i 3 veckor ungefär av fritid på att få till dem riktigt bra. Och sen så när jag hade lackat upp dem så var lacken hel i 11 månader. Sen så var det ett rådjur som bara sprang ut från ingenstans och så skickade jag iväg det i omloppsbana. Så det var ju lite trist på flera sätt. Maggfälgar? Ja, jag lånade dem från en annan bil jag har. Jo, men det blir lite så här retrofränhet på den. Och sen så är det ju lite så här hot rod style på bakdäcken då, för att duetter har ju en rätt hopplös lastbilsutväxling. Så att man kan ju ligga i 80 annars. Nu kan jag ju ligga i 90-100 ändå. Och du tänkte att det ska komma en overdrive och en bättre bakaxelutväxling och grejer i den så småningom då. Men man får ta en sak i taget. Så. Jag har en modern bil men den pajade lite grann. Så att just nu så är den här som jag skjutsar barnen i till skola och dagis. Ja, 7-åringen han tyckte länge att det var väldigt pinsamt. Tills han kom på att alla andra 7-åringar tyckte det var ashäftigt. Nu så får man stanna en stund extra och så ska de köra den här lampan på taket och de håller på att koppla upp sladdar pojkarna. Det är mycket som inte stämmer. Det är mycket som inte stämmer. Men stolen är väl Saab, va? Det stämmer bra det. Det är en skinnstol från Saab. Elinställd. Invändigt har jag kunnat komplettera upp instrumentbrädan lite grann. Men i övrigt så har jag inte kommit längre med inredningen än och det är en enda röra. Jag vill ha originalstolar fram i den här. Och så ska det vara en ljusgrå inredning original i just det här exemplaret. Det är en jättesnygg kombination alltså. Den här var egentligen ljusgråblå från början. Jag tror att färgkoden heter 89. Och det är en behaglig färg. Och sen med en ljusgrå, nästan vit inredning. Den måste ha varit jättesnygg. Nej, vi har väldigt kul ihop. Jag och Astrid som hon heter. Astrid? Ja, det stod på bilens nyckel när jag köpte den. Och ingen vet varför. Så att, hon får heta Astrid helt enkelt. Sjuksköterskan Astrid. Det här är ju som lucköppning. Jag har ingen aning vad han har där inne. Jag gillar ju inte att titta i förväg. Jag vill helst inte veta. Amazon.
Amazon! Ja visst! Mitt livs felköp. Varför det? Nej, jag hade ju förfärligt tråkigt på jobbet en dag och råkade surfa in på Blocket och så låg det någon sån här gammal rätt stökig Amazon där med mossa på. Mhm. Men säljaren hade skrivit in regnumret och annonssajtens system tog alltså upp chassinumret. Och det var någonting i det chassinumret som jag liksom reagerade på. Jag tänkte så här, det här är nog fasen en Sport, alltså en 122S. Och den skulle vara lite vässad så att jag åkte och tittade på den. Och den var riktigt förfärlig. Så att det slutade med att jag sa till den här killen att alltså jag tror att du ligger lite snett i pris sådär. Och jag var ju liksom inte intresserad, utan jag säger då att ja, men den ska kosta så mycket bara, som ett tips sådär, om du vill få den såld. Men så tackade jag för besöket, liksom, för att jag fick vara där. Och så åkte jag hem. Och så ringer han dagen efter och säger att ja, du fick bilen. Men vad menar du då? Ja, men du sa ju ett pris. Jaha. Okej. Så då sa jag till min dåvarande, alltså hänger du med liksom en timme norrut för att jag råkar köpt en bil? Och det var den här då. När jag började kolla på vad det är jag råkar köpa så visade det sig att den här har varit avregistrerad och ombyggd till rallybil en gång. Med bur och en riktigt vass motor och förstärkt chassi och allt som hör till liksom. Men killarna som byggde den, de lär ha blivit lite oense sådär och sålt vissa grejer åt olika håll. Så att den här har alltså vandrat ifrån Västerås upp till Orsa där jag hittade den. Bara för att det är spännande så brukar jag kolla upp så, vad den här bilen varit med om tidigare. Och då hittade jag en tidigare ägare som säger, men jag har buren till den där, vill du ha den? Den hör liksom till bilen. Så jag åker och hämtar den och den passar liksom precis i de hålen som finns i den här bilen då. Tanklockor, vad är det någonstans? Det sitter där. Man flyttade upp tanken då för att den inte skulle slå sönder om man hoppade långt med rallybilar. Så nu så är tanklocket här. Från vad jag har hört så tävlades den aldrig, utan den blev färdigbyggd, den blev avregistrerad. Den blev senare räddad då i Orsa och de tog ut buren och satte i baksätet igen och fick på den skyltar igen. Det innebär att den har bytt skyltnummer så att jag kan inte spåra den bakåt i tiden, för jag vet inte vad den har haft för skylt tidigare. Den hade alltså inget golv på högersidan när jag köpte den. Och jag kan ha kört hem den ifrån Orsa då, en timme bort. Man kan ju se de här vita vägmarkeringarna så här, genom golvet. Men det verkar som att jag ror det här land nu faktiskt. Nu är den är helt körbar, jag lagar det strukturella, jag har trösklarna kvar. Jag har mycket här bak att byta, men mycket av balkar är nytt nu. Dörrarna går igen precis rätt sådär, så att karossen har inte ändrat sig under rostlagningen. Det är mitt trick, liksom. Jag orkar inte med jättestora projekt i taget, så att den har funnits med då länge. Och jag har haft garage åt den så jag kunnat laga lite då och då sådär. Så har det stått i ett par år, sen har jag tagit in den igen och så har jag lagat lite mer på den. Så där har jag gjort då. Så nu verkar det som att jag kanske har räddat en Sport till eftervärlden ändå. Och det sitter fortfarande en rätt så vass motor i den, så att den låter riktigt gott. En högkompstopp med en annan kam bland annat. Så att jag gillar det, jag blir så glad när jag startar den. Den låter riktigt schysst alltså. Men den har ju med stor sannolikhet haft dubbla förgasare förut. Den går överraskande bra med en ensam Stromberg 175 CD, men den ska nog ha dubbla förgasare av något slag, gärna vebrar då. För det är nog då man märker hur mycket potential det finns i den här motorn. Jag gillar ju ändå att du har back- och skruvmejslar som håller fast skärmarna här. Ja, jag provmonterar den där skärmen nu för att se om den har rätt form överhuvudtaget. Men det verkar lovande. Ja, här fanns det ingenting när jag började. Jag fick börja laga in en bit här faktiskt för att ha någonting att fästa den här balken i. Balken under kylan, den fanns inte, fast bara överdelen kvar då. Och här sitter krängningshämmaren monterad, så den här måste vara stark. Så fick jag lägga lite bitar här, så fick jag bygga ett nytt kränghämmarfäste på båda sidor och så fick jag byta den där. Nu är det rejäla dimensioner på allting. Så nu håller det i minst 30 år till. Ja, Volvo och Volvo. Ja. Så är det bara Volvo som finns i garaget då, eller?
Det finns någonting annat också. Vi kan kolla vidare om du vill. Ja, absolut. Vi har få bilar med enkelfärg här. Ja, det verkar vara någon tendens på något slag. Ja, den föddes vit den här bilen. Sen har den haft lite olika liv. Ja, vad är det här för racer då? Ford Anglia 65. Och det är inte så mycket som är Anglia i den här längre, utan jag har en hel radda dispenser på den här. Och vad innebär det? Att den är ombyggd och att det är inskrivet i papperna. Så att då får man gå till en väldigt bra registreringsbesiktningsman och så får man fråga hur de vill ha saker upplagda och så får man hålla sig inom de ramarna lite grann. Grejen var att jag svarade på en annons om en Anglia med Cortina-motor och när jag kommer dit så visade det sig vara en eskortmotor som är ännu en generation nyare då. Och så hade den dubbla krängningshämmare fram och den hade skivbromsar, den hade stora trumbromsar bak och en massa grejer som var speciella på den. Och jag fick den väldigt billigt. För grejen är att den har passerat ett 20-tal olika ägare och ingen verkar ha fått riktig ordning på den. För det var en väldigt trimmad motor i den då och det var ingen som fick igång den helt enkelt. Bilen byggdes om 1975 eller 76. Jag fick då papper på att den skulle in på registreringsbesiktning då. För att den inte gick igenom en normal besiktning. Sen dess så har den bara vandrat runt bland massa ägare. Så det första jag fick göra det var liksom att felsöka motorn. Och efter 3 dagars felsökning så upptäckte jag att rotorarmen inuti fördelaren var böjd. Hur det nu kan komma sig. Så hur jag än ställde brytaravståndet så öppnade den på 2 tändstift bara. Sen slog jag igång på 2 stycken och ställde jag om det där så slog den igång på de 2 andra. Så det var inte så konstigt att ingen har fått den att funka bra liksom. Sen var det ett stort detektivarbete att försöka se vad den bestod av. Nu hade jag en Cortina GT i garaget så att jag kunde liksom hitta att skivbromsarna och de stora trummorna bak kom ifrån en sån bil. Och då visste jag vad jag skulle beställa hem för grejer och börja laga upp den där. Ja, jag ser att du har fräsiga plåtfälgar på den. Ja, det är ju de som man känner igen från Lotus Cortina då, som var tillbehör till Cortinorna. Inredningen, stolarna och baksätet är Anglia och bakaxeln är fortfarande Anglia. Och resten är inte det. Ja, instrumenten kommer då från Cortina GT. Ratten i den här är en Opel-ratt som jag blev förtjust i, som jag fick i. Hela växellådstunneln har jag bytt för att den var så misshandlad så att det gick liksom inte. Jag tog den där från en originalbil. Och så ser man var växelspaken har kommit upp original. Där gjorde jag en platta som passade över och sen så byggde jag den här panelen för huvudström som sitter framför växelspak. Det är en väldigt högljudd bil, man hör ju precis vad dreven i växellådan gör i och med att växellådan sitter öppet inne i bilen. Då. Den här, jag har svetsat om fästena i golvet då för att kunna rymmas i den här bilen, för att kunna få bak förarstolen lite grann. Så därför så, om ni tittar på klippet inifrån bilen så är förarstolen lite längre bak, förskjuten i förhållande till passagerarstolen. För att annars så är det svårt då 196 cm få in den i en sån här Anglia. Då. Men det är väl inte så vanligt att man bygger på en Anglia så här och sätter racersaker på en sån? Det var ju en kultur då, när de var 10 år gamla. Då var det en väldigt populär bil att utgå ifrån och stoppa speciellt Cortinas grejer i. Då. Det fanns det en Ford som heter Consul 315 som hade skivor fram där man kunde ta de grejerna och så passade direkt på en Anglia. Och så tog man kanske en Cortina GT-motor på dubbelt så många hästar som de här hade original så stoppade man ner där. Så hade man en racer direkt liksom. Eftersom det här är 800 kilo bil så börjar det hända grejer då. Den här var alltså målad med blymönja, sån här mörkröd färg. Det var mattsvart och så var det mörkrött och klafsat på med pensel över allting. Och så satt en voltstrimmad motor här som inte gick. Och så hittade jag den här motorn som funkade så bra så att jag kunde besikta med den. Det här är en luftrenare från Cortina och så har den fronten ifrån en Anglia-motor. Passar rätt på en sån här Escort Crossflow som det här kallas. För då får man den här lite halvtuntiga propellern här fram. Så får man oljestickan på rätt ställe och så ser den nästan ut som en Anglia-motor. Då är det ingenting som sticker i ögonen på. Nu visste den här besiktningsmannen exakt vad han gjorde så att det är inget fuffens så. Men det är lite kul om det ser ut att passa in i årsmodellen. Här satt det ett stort värmepaket när de här var nya. Det är någon ägare som har kastat iväg bara för att det vägde för mycket. Slipade det plåtrent här när jag hade motorn ur. Och sen så hade jag en punktbläster och jag blästrade ur alla skrymslen och så lackade jag upp det här i Ermine White
som bilen egentligen skulle vara. Bara för att få någon slags grund att utgå ifrån sen. Så att när det inte är smutsigt här så är den väldigt fin under huven ändå. Fjäderbenen är från Cortina GT med bromsar och allting. Och sen så är det Volvo 240s gasdämpare passar rätt i de här. Och sen så är det här Ford Anglians original dammkopp längst upp så ingenting syns liksom av ombyggnationerna. Fjäderbenen gick alltså emot karossen, det gnisslade och höll på när jag köpte den. Det var förfärligt illa byggt men någon har liksom hittat precis rätt grejer då. Det var sådana grejer som var svåra att hitta på 60-talet. Som ett oljetråg som är lite bredare längst ner som kallas för wide sump. Hur hittar man ett sånt? Det finns ju liksom inte. Sen den här växellådan, växellådshuset, det är samma som Lotus Cortinan använde, men en annan drevning. Så det växellådshuset är ju så jätteåtråvärt. Och det hade de liksom satt in, så hade de bara med en borrmaskin hade de borrat runt så för att kunna hacka ut ett hål där växelspaken skulle komma upp. Så hade de bara tryckt upp den med domkraft, växellådan, så fick den liksom så här trycka upp växellådstunneln bäst den ville. Så det här var ju gjort på 70-talet när den här var fullständigt värdelös, hela bilen. Och ingen behövde vara rädd om sådana grejer. Så då fick jag börja bygga om då så att växellådan ens ska liksom få plats. Ska den bli vit igen då eller? Ja, men det är en långtidsplan. Jag vill ha någon sliten tävlingsbilslack på den med bokstäver som har falnat lite grann och krackelerat och blivit genomnötta och sådär. Men här har det varit dekaltrimmat ju. Ja, precis. Det var också en sån här grej att i en period så hade det varit väldigt mycket jobb att göra på den här bilen och jag hade inte kunnat köra den än och jag var lite halvless sådär, så att jag tänkte att men jag målar på en sliten logo sådär bara för att få in lite livsglädje i grejerna igen. Och då så Firestone-logon, den här gamla, är ju så ikonisk så att jag målade på den och så fick jag färgen att krackelera så som jag ville ha det och så nötte jag ner det här. Och besiktningsmannen sen han kunde liksom inte tro mig när jag sa att men det här är nymålad, det här har jag gjort bara för att det skulle vara lite kul. Sådär. Ja, men vad menar du? sa han. Jag ser ju att den är gammal. Ja, men jag ville ju att det skulle se ut sådär. Som att jag suttit där länge. Jaha, ja. Han kunde inte riktigt ta in det där, märkte jag. Jag jobbar ofta på kundbilar som det kanske ligger i den övre prisklassen. Och det kan vara att man gör en rand på en Bentley eller Rolls-Royce. Och när jag sen är i min egen verkstad så kanske jag vill göra någonting som inte är allvarligt. Liksom. Det här var en jättevanlig bil som tillverkar 1 083 955 stycken. Oj. Inte just att det var så många, att du hade siffran i huvudet. Ja, jo, men det är ju viktiga saker i det här hushållet. Min far säger att jag snackade om de här bilarna när jag var 4 år gammal. Och när jag var 4 år gammal så hittade vi ett väldigt ovanligt tillbehör på en skrot i Danmark då, som han skruvade loss och tog med sig. För han sa att ja men Mark, du gillar de här bilarna så du kommer säkert att ha en när du blir stor. Sen köpte jag min första Anglia när jag var 15 och då så plockade han ner det där tillbehöret då från vinden och så gjorde han ordning det. Det är ju sådär när man har jobbat med en bil jättelänge och det är bara växellådan jag inte haft ur på den här bilen. Jag har ju bytt allt annat kan man säga. Och kopplat in instrumenten som också är från en Cortina GT då. De har aldrig varit inkopplade förut sedan 70-talet. Så att jag har jobbat mig igenom den här bilen fullständigt och det skapade ett band. Sådär. Så den här fläckiga, ynkliga lilla Anglian ligger mig varmt om hjärtat helt enkelt. Jag blir glad när jag startar den. Ja du Mark, det känns som vi har bara skrapat på ytan så att för att inte det här ska bli världens längsta avsnitt så får vi fortsätta i nästa vecka. Ja. Vi säger så. Det gör vi. På återseende. Hej på det. Hej då.